Pitea. Fredrik Torendal, solo och kompitär. Thomas Ake, trummer. Mårten Hagström, kompitär. Gustav Hjelm, bas. Och så jag, Jens Kidman, sång. Missar du inte Mårten? Nej, gjorde det. Jag vet spelar inte, roll Mårten Hagström, ja han är där som. Missar du inte Thomas? Spelar gitarr. Missar du Thomas? Då tar jag han. Thomas Ake, trummer. Och prat. Gustav Hjelm glömde du också. Aha. Bas. Gustav Hjelm, bas. Han spelar bas. Ja, nu. Tillsammans blir de Meshuggah, kvällens Petra Live-grupp. Själv heter jag Mikael Brodin. Meshuggah började trevande i Umeå i slutet på 80-talet, men är nu ett av de mest etablerade hårdrockbanden i Sverige just nu. Vi låter Fredrik och Jens berätta mer. Det var en gång fem folk som samlades i en stad som heter Umeå. Och sen då hoppade en av och sen kom det en till kille från Övik. Han med krulligt hår. Och så spelade vi tillsammans och sen då tyckte han som spelade gitarr och sjöng att nu tycker han att nej, nu slutar jag spela gitarr och börjar sjunga bara. Och så då fick vi lov och eller de här killarna fick lov att fixa en till gitarrist och då tog de också från Övik. Men då var det deras basist sjuk. Så då köpte de en ny basist som heter Gustav Hjelm och han spelar bas då. Och så har de gjort några skivor. Ja. De har gjort några skivor? Ja, eller vi då. Med skugga. Ja, det är sant. Ja, vi släppte en mini-LP 89. Och sen, det var på lokalt skivbolag i Umeå. Kalasland Records. Yes. Och sen så har vi skivkontrakt. Några tyska svin. Och så släppte en fullängden 91. Minis-CD 94. Minis-CD 95. Fullängden 95. Mm. Minis-CD 97. Och så nu i 98. Höst 98 släppte vår senaste skiva en fullängdare. Vilken är bäst då? Första. Nej, jag tycker bra alltihop nästan. Det nyaste är alltid bäst. Tror jag. Annars skulle det vara konstigt. Man höll på att spela in massa skivor och så tyckte man bara den första var bra. Då är det bara lägga ner. Ja. Helt klart. Okej, okay. Varför spelar ni då? Jag vet inte, man vill att det ska... Man vill göra musik som är läcker och så då... Eller höra på musik som är läcker. Och så sen då tycker man inte att det finns det. Och då tycker man att nu kanske man kan göra någonting som är läckert istället. Så lyssnar man på det. Fast då blir man ju less. För man ska spela det hela tiden också. På livekonserter och sånt. Skämma ut sig och skapa dålig stämning. Är det roligast att spela live eller göra plattor? Ja, jag tycker att göra skiva är ett. Det är det som är det coola. Sen är det givetvis kul att spela live också. Men jag tycker just dokumentationen av musiken är roligast. Det är oftast jävligt kul i början när man är i studion, men så blir man ganska knäckt och läs. Speciellt du. Timmar. Ja, typ på. Det är ingen kul att vara sångare i alla fall. Det ska vara det typ i en månad först och bara sitta och hänga. Sen är det dags att sjunga där typ alla läser vi ska bli klart på en gång. Inklusive en själv. Så man var det typ 4 år till. 4 år. Ja. Jag ljög bara. Ja, men... turnera är ju också ganska kul. Ja. Ett tag. Nej, men första tre spelningarna är ganska kul. Det beror på om det är en bra turné. Är det ingen bra turné, då är det inte så jävla kul. Men nu är ni på turné med en ton. Och ikväll ska ni spela Pitea. Han ljög på det här efteråt. Ja, nej, ikväll kommer det bli ett jävla röj alltså. Som jag minns det kommer det att bli kul. För det kommer mycket folk. Och sen kommer många. Nu har de precis påbörjat sin rejält långa USA-turné tillsammans med Slayer och Sick of It All. Men kvällens konsert är inspelad på Grossen i Piteå i slutet på förra året. Alltså plats på scen för Meshuggah.
Meshuggah. Sickening! Now I know the soul of tears and lies.
Hur är läget, Pitea? Mår ni bra? Kung, ska vi köra en låt från en platta, The True Human Design. Låt som heter Sane. Vi kör en liten L-låt. Jätte. Vad sa du? Vad sa du? Kul. En låt som heter Suffer in to.
Tack! För jag tycker ni ser lite trötta ut, Pitea! Ja! Ska vi köra ännu en liten fräckis som heter Soulburn!
Ja! Han heter Jens, han heter Mårten, han heter Gustav, han heter Thomas, han heter Fredrik. Nu ska vi, och ni heter Pitea. Ska vi köra en ny låt från vår nya platta Chaosphere. Neurotica! Även kallad Neurotica!
Framtiden då? Ja, nu är det just... Ska du gå hem? Ja, nu är det ganska lugnt. Men sen blir det olugnt, för att då ska vi fara till UNESA. Så det blir säkert jättekul. Och så hoppas vi att få spela lite festivaler och sommar och så här. Nästa platta då? Ja, vet jag, alltså... Det är att vi ska väl, alltså vi har som inte riktigt tänkt så jävla mycket, tror jag. Nej. Vi brukar ofta somna ganska bra efter att spela in skiva. Ja. Så att, men det är väl tänkt nu att vi ska börja sätta igång lite tidigare än den förra skivan kanske. Ja, men när vet jag inte. Jag ska fika i helgen också. Låt som heter Transfixion. Ännu en ny låt.
en låt med båda. Alla vill spela samtidigt. Fast jag kom inte in från efter ett tag. Då var jag samtidigt, sen kom jag in. Låt som heter Elastic. Okej, nu har vi två låtar kvar. Och en låt heter Future Breed Man!
hoppas ni gillar nästa låt också. Nu är det sista. Gods of Rapture! We'll be right back.
Du har just hört 55 minuter stenkrossrock med svenska Meshuggah. Inspelade på Grossen i Pitea den 5 december förra året utav Mats Jonsson och Tobias Wallin. Själv heter jag Mikael Brodin. Och det hela var ett samarbete med Luger Produktion.